Hej kära församling i Uppsala. Vi kommer till dig ifrån Donetsk i Ukraina. Och bakom mig så ser ni byggplatsen. Det är verkligen en byggarbetsplats. Men på några få veckor så har församlingen här förvandlat det till en konferensplats. Med där vi har bakom mig predikare Carl Gustav. Där vi har en 7-8 tusen personer som kommer på den här konferensen. Och det är fantastiskt att se vad Gud har gjort de här 20 åren här i Donetsk. För 20 år sedan pastor Ulf och Carl Gustav kom hit. Och fanns ingen församling. Det var några hungriga kristna. Bland dem pastor Leonid Padun. Och idag så bygger de den här byggnaden här. För kommer kosta dem kanske en svenska kronor 30 miljoner. De har just precis lagt grunden. Och det är på den här grunden här bakom mig som vi ser hur de sitter och har ställt ut stolar. Och det är ungefär 6 500 platser här. Och grunden är nu lagd och de kommer att bygga första delen, som ni ser, den lite högre delen av plattformen. Där det kommer den första etappen och sen kommer de bygga ut på sidorna. Och när allt är klart så kommer det rymma ungefär en 7 000 platser. Och de kommer ha bänkar som kommer få in kanske upp till 10 000 då. Det här är i centrum utav Donetsk. Och det här, mina kära bröder och systrar, det här är ett mirakel. De bygger det här för egna offrade pengar i ett land som har djupaste ekonomiska krisen i Europa. Och helt fantastiskt hur de bara fortsätter, hur trons ande är över dem. Och det är fantastiskt. Det här är ett resultat utav dina böner. Det är ett resultat utav ditt givande, ditt engagemang i vad vi en gång kallade ryska inlandsmissionen. Nu är det vår internationella avdelning. Och jag vill bara skicka en hälsning till dig och säga från våra bröder och systrar här i Ukraina. Ett stort, stort tack för det du har gjort, det du har bett, det du har gett och det du ger. Hela sammans i Sverige står nu här i Donetsk. Och det här är en fantastisk dag. Det här är underbart att se. När vi kom här för 20 år sedan fanns det ingenting. Och nu är det en stor, levande församling med tusentals människor som samlas här. Och Gud verkar fantastiskt i det här landet. Och nu tror jag att det här ska bli ett underbart center, ett Livets Ord-center. Som ska få sända arbetare härifrån, utöver hela Ukraina. Vi tränar i bibelskolan och sen sänder de ut över hela världen. Fantastiskt att få det här. Och fortsätt att stöd missionen. Fortsätt att ge till missionen. Fortsätt att be för de kristna ut över världen. Din lön kommer att vara stor i himmelen. Gud välsigne dig härifrån Ukraina i Donetsk. Mats Jan Söderberg. God bless you.